bra. Vad i helvete? Var det inte bra eller? Ja. Nej, fan. Men fick vi med sig crash på film. Alltså det tog ju ganska stopp när han landade. Ja, på den. Och jävlar. Satan. Inga hatt. Det där är lämna. Vi la ett märke där. Satan vad det tog stopp. Det gör det. Ja, men vad fan, det hade inte där som att stengärmen skulle poppa med sig. Nej, det hade ingen gjort. Nej. Den här har gått skitlångt, han. Det ser man ju. 3,4 timmar. Jag är 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. Skill, 80% beer, be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? Then I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped mega death, took him to church. I like bleach, man. Ryu had this to... You ready? It's like this, yo. It's like this, go. It's like this, yo. Let's go. Styles of Beyond, Ryu, Top Beat.